och välkomna till Sveriges generalkonsulat i Istanbul. Jag heter Helena Axelsson, representerar Statens fastighetsverk som förvaltar den här fastigheten. Det är extra roligt att ha ett stort projekt i Istanbul och åka hit för att det är en spännande stad och det händer alltid mycket. Och just det här mötet mellan öst och väst. Många saker känns västerländska men ändå så är det väldigt exotiskt. Och jag jobbar med 15 orter utspridda runt om i världen, 5 världsdelar. Och jag tänkte berätta lite om det projektet vi har här. I huvudsak är det ett jordbävningsförstärkningsprojekt. Men i projektet så har vi även inkluderat brandsäkerhetsåtgärder. Nu går vi in i källaren och ser på de förstärkningarna som vi har gjort här. Nu är vi här nere i källaren och här har vi då murat igen ett stort valv vi har haft i det här rummet. Det var stor öppning så här och nu har vi då gjort den här lilla öppningen och vi behöver fortfarande komma igenom för att man använder det som förråd. De förstärkningsarbeten som vi har gjort på våningsplanen är då med kolfiber. För att få fast den här kolfibern så måste man ta bort den gamla putsen. Och det kan man se här att här har vi den ursprungliga väggen. Och så tog man bort puts till hit, sen sätter man på kolfibern och det här är en ny puts som vi har satt på utanpå. Och det här gör man då så att man går från högsta våningen ner genom bjälklag i sammanhängande sjok av det här kolfibret. Så att det sitter ihop uppifrån och ner. Kolfiber har vi då satt på i princip alla innerväggar på båda sidor. Och ytterväggarna så har vi satt det på insidan. Vi har även förstärkt bjälklagen med stålbalkar. Och då har vi varit måna om att på den här representationsvåningen bevara stuckaturerna i taket och de fantastiska parkettgolven. Så att då har vi gjort förstärkningarna uppifrån och underifrån. Här kan man då se lite ett exempel på de speciella parkettgolven som är ursprungliga i huset. Nu är vi uppe på taket på generalkonsulatet och här har man en fantastisk utsikt. Det är Topkapi, Sofia, Blå moskén, alla båtar. Sverige har sedan länge en diplomatisk historia med Turkiet. Man har varit här redan på 1600-talet. Och på den här fastigheten så har man fast varit sedan 1735. 1757 så köpte Sverige fastigheten och det ser vi lite spår efter här. I projektet så har vi också tagit hänsyn till miljöaspekter. Vi installerar luftvärmepumpar. Vi gör en ordentlig isolering av vindsbjälklaget. Och en del fönster har bara haft enkelglas innan och det har bytt och i alla fall har dubbla glas nu. Sen har vi jobbat så att vi försöker återanvända så mycket material som möjligt. Jag heter Tartil Stjernlöf och jag är Sveriges generalkonsul i Istanbul sedan hösten 2008. Generalkonsulatet i Istanbul har ansvar för de konsulära frågorna i hela Turkiet. Och det är ungefär 400 000 svenskar per år som reser till Turkiet. Och den trenden är stigande. Dessutom utfärdar vi ungefär 5 000 viseringar för turkar som ska besöka Sverige. Och förutom det så har vi en sektion för turkisk-svenskt samarbete sedan 2001 som syftar till att stärka reformprocessen i Turkiet. Som syftar då till ett medlemskap för Turkiet i Europeiska unionen när den processen är färdig. Istanbul är kulturhuvudstad i år och egentligen så att rekommendera något särskilt i Istanbul är oerhört svårt. Jag jämför ofta Istanbul med New York faktiskt, fast Istanbul har en mycket längre historia.
Allting finns tillgängligt för alla smaker och inriktningar och intressen, från historia över kultur till musik och teater. Så att det är oerhört svårt att rådge. Det beror alldeles på vad man är intresserad av. Men jag kan varmt rekommendera att besöka Istanbul. Där finns någonting för alla. Att få bo i det svenska palatset i Istanbul är ett fantastiskt privilegium. Det är Sveriges äldsta egendom utomlands. Vi har funnits där i över 250 år. Och det ligger också fantastiskt beläget vid Istiklal Caddesi, som är huvudstråket i Istanbul. Ja, den här jordbävningsförstärkningen som har gjorts har gjorts på ett mycket imponerande sätt med samverkan mellan en turkisk entreprenör och svenska byggnadsvårdare. Och vad man har gjort är att helt enkelt passa på att förstärka byggnaden och restaurera den till ett mer ursprungligt skick. Vi har också inför den här stora renoveringen tagit fram ett vårdprogram där vi då har kommit fram till vad vi vill bevara. Mitt namn är Helene Hanes och jag jobbar på Statens fastighetsverk och är en av flera kulturarvsspecialister på kulturarvsenheten. Och den här fastigheten är väldigt, väldigt speciell. Det är alltså den äldsta fastigheten som svenska staten äger. Så att det man kan se här, om man som svensk skulle vilja veta hur Fastighetsverket hanterar våra kulturhistoriskt intressanta byggnader i utlandet, är alltså ett exempel på hur man mycket noga har plockat ner tak, återfört dem efter det att man har gjort den här jordbävningsförstärkningen. Man har återanvänt golven. Vi gör ett jättefint måleriarbete uppe i representationsvåningen där vi tar fram och vi förstärker måleriet. Vi använder traditionellt måleri, vilket absolut inte alltid är självklart. Och det som har varit så intressant tycker jag med den här renoveringen, som jag verkligen är väldigt stolt över och tycker att Fastighetsverket ska vara stolt över, är hur vi har hanterat den här jättestora, ja, vi kan kalla det för ombyggnad, men också det faktum att vi måste jordbävningsförstärka en del av våra fastigheter i utlandet. Och det är inga små arbeten, det är gigantiska arbeten som man gör. Och samtidigt så passar vi också på att restaurera byggnaden och ta tillbaka en del av de kulturhistoriska värden som ibland, inte allt för sällan, faktiskt har gått förlorade under 1900-talet. Och det tycker jag är så positivt för oss att vi, precis så som vi arbetar med våra statliga byggnadsminnen i Sverige, så för vi ut de här tankarna och idéerna hit då, till Istanbul.